hejsan allihopa! I dagens video så ska vi reagera på våra kära TikTokare igen. Och ja, det börjar bli väldigt tjatigt med dem kan jag säga. För det kommer nya grejer hela tiden. Jag vet inte riktigt hur man ska få stopp på detta faktiskt. Men innan vi dyker in i dagens video eller börjar reagera, så måste vi ha, säger vi som Simon brukar säga, vi måste ha safety först. Och då har jag en... Han har ju en cykelhjälm, men jag har en egen designad jättefin mössa. Tycker ni den är vacker? Jag tycker den är ganska söt faktiskt. Skulle ni vilja gå med den ute på stan eller gå med mig på stan? Jag har den på mig. Jag vet inte. Den som hänger här, det är liksom sånt skydd som de hade på riddarhjälmar och sånt. För att då har de sånt skydd som går ner över näsan. Så att, nu dyker vi rakt in i dagens video. Glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att tumma upp. Och det var jag som poängterade att det heter inte prenumerera, när det heter prenumerera. Men glöm inte det om du ändå är här och tittar på detta. Så dyker vi rakt in i dagens video. Tack för att det är inte trevlig stämning i min live just nu. Brukar det vara det? Du som har så roliga lives. Eller? Ja, jag vet inte. Men det är ingen bra stämning just nu i alla fall. Nej, det är det inte. Varför ska jag inte stänga? Varför? Vad är det för anledning att jag ska sitta här hela kvällen? Det bestämmer du väl själv om du vill stänga av. Det är väl ingen som tvingar dig att sitta där. Eller? Har jag missat något? Tack så mycket. Vi också. Det här vi kallar för rolig match, vi sitter tysta. Vi säger ingenting, vi bara är helt tysta. Då är det en rolig live också samtidigt. Tack så mycket. Vi gör. Lätt, direkt. Ingen fråga om saken, eller hur? Det hände inte jättemycket i den här matchen, om man säger så. Så hon får nog komma in i matchen nu om det ska bli någon match på detta. Nu jävlar oss. Nu jävlar. Vi ska verkligen göra det. Det är en som kommenterar här. För att liven är roliga. Jag vet inte vad det är som är roligt att se och titta på någon som inte säger någonting. Jag fattar inte det, om jag ska vara ärlig. Men det var jag, tänker. Men alla tänker olika. Tack för matchen.
tack så jättemycket för matchen. Det var jätteroligt uppenbart. Jag förstår inte det roliga, för de var helt tysta. Båda två sa ingenting. Men det är bra att man tackar. Ja, en är den att de har gjort riktigt hemska saker oss. Vilka då? Det lär vi snart få veta. Jag måste bara säga, den här mössan är faktiskt en perfekt TikTok-mössa. Den täcker inte ögonen, den går precis vid näsan. Så att man ser perfekt på skärmen. Så, tycker ni om min mössa? Jag tycker den är ganska snygg faktiskt. Det låter precis som hamnat i en radioskugga, vet du. Det sprakar och det sprakar. Ja, Jojo så lika förvånad du som jag. Bara 9 fåglar räddades och släpptes ut efter oljekatastrofen när färjan Marco Polo gick på grund utanför Hörvik i Blekinge i höstas. Det visar en rapport som Sölvesborgs kommun har gjort. Världsnaturfonden bekostade fåglar. Fick Blekinge med på ett hörn med Sölvesborgs kommun. Där ser man. Att det får sådana enorma konsekvenser både direkt för djur och liksom, djurlivet på plats, men också långsiktigt. Fågelräddningen försvårades också av att kustbevakningen skrämde iväg de oljeskadade fåglarna och man ska nu se över sina rutiner. Alla är här under samma villkor och släggbara situationen. Alla kan inte trivs utbra här från familjen på nya grejer, utan man försöker skapa en god stämning för att få det fungera. För första gången på 30 år har en stor militär repövning genomförts i Sverige. Omkring 150 tack så jättemycket. Personer år från hela landet deltog i övningen i Umeå. Jag är överraskad över att de fortfarande har så höga baskunskaper. Och man märker också när de är forskningsmotiverade som de här är, så går det fort att lära. Ingen vet hur gamla de här byxorna är. De påträffades på 50-talet bakom en murstock där de kan fungera som isolering. Jag tror vi stoppar där. Och sen så dyker vi in i det andra klippet, för här verkar det inte så roligt. Det händer ingenting alls. Liksom det är liksom, nu kommer radion in helt plötsligt här med i detta. Och ja, hon sitter ju bara tyst. Hon säger ju ingenting. Men det här är en rolig live. Tydligen. Annars jag stänger av alltså. Sista matchen. Hur många gånger har jag hört det? Jag stänger av alltså. Det är sista matchen. Det har jag hört hur många gånger som helst. Men hon är ju fortfarande kvar. Jag stänger av. Hej. Hej, hej. Du vill köra en match? Nej, inte match. Okej. Ha det bra. Okej, tack. Ha det bra. Vem är du? Alltså, vem fan är du och blandar dig i min relation? Men lilla Jojo, du lägger ut din relation på internet. Då blir det så att folk börjar undra. Det är lite så faktiskt. Det kommer vi inte ifrån, va? Vi gör inte det. Vem är du? Inte ens en liten... Bara får man äta och blir nöjda då? Jag ska äta. Jag ska fan ta mig börja ha mukbangs. Vem ska betala det? Är det tittarna som ska betala det då? Med de här mukbangs som du ska göra? Jag bara undrar. För någon måste ju betala det. Varför?
Halo? Dzień dobry. Siemano, bijesz się? Ja kakusy, ja wiem, co ty wadu sajo. O, where are you from? Sweden, and you? I'm from Poland. Okej. Okay. Okay, kan du prata på svenska också? Alltså jag måste säga det att livesändningen hon har blivit tråkigare. Eller är det bara jag som tycker det? För det är mycket tystnad, det sägs inte speciellt jättemycket. Och jag vet inte. Kommentera gärna och så får ni jättekommentera vad ni tycker om min mössa. Alltså jag tycker den är rätt snygg. Jag har påpekat det innan. Man kan vända på den men så kan man få en annan färg. Det är inte att leka med. Så jag tänker så här, jag har ett klipp till och sen så ska vi snacka lite, ska vi kolla lite på deras resultat tänkte jag, för det har gått bättre för dem. Tyvärr. Jag lämnar inte. Men du? Hey, lyssna, lämna inte, kan vi ha en konversation först? Varför är du arg? Nej, jag är inte arg. Jag tänkte först om du är 18 år. Lyssna, kolla. Jag är gammal, förstår du? Men jag har respekt. Han är gammal. Han säger att han är gammal. Men varför börjar hon poängtera det med åldern nu? Det har hon inte gjort innan. Det är lite intressant. Det har hon inte gjort innan. Men... Det brukar vara så, det kanske är så att även hon börjar förstå nu. Och det är bra. Respekt mot äldre, jag kommer inte vara respektlös, jag lovar. Ska vi köra en match? Ja, vi kör en match. Ja, okej. Okay. Men får jag en varning så stänger jag av. Okej. Ja. Jag är 20 år. Jaha, okej. Okay. Ja, bra. Men alltså, varför kommer det upp? Det kommer upp jätteunga personer på min sån här. Du tror mig, jag vet. Bra Tio, tack så mycket Tio för rosen. Fattar inte alltså. Tio, följ tillbaks på Roblox. Tio, tack så mycket. Tio, följ tillbaks på Roblox. Tack så mycket. Roblox brukar vara faktiskt i min mans liv. Ja. Ha? Roblox brukar vara i min mans liv. Va? Ja. Så. Han har sagt att han hjälper Q, men han hjälper ju inte Q direkt nu. Nej. Ingen. Men du... Det är väl ganska många som har hjälpt er under den här tiden. De här månaderna ni har hållit igång. Det tragiska är bara att ni kastar dem under bussen hela tiden. Det finns jättemånga snälla människor som vill hjälpa till och hjälpa andra som är i nöd. Och det utnyttjar ni två, det är lite tråkigt faktiskt, tycker jag. Det är vad jag tycker. Du pratar skånska, eller hur? Nej. Va? Du pratar skånska, eller hur? Ja. Walla, det är fett. Jag gillar sånt. Alltså skånska, det är såhär... Det är ett söt sätt när de pratar, förstår du? Skåne. Ja, min bästa vän han är därifrån, förstår du? Han kan inte säga R. Men är du från Göteborg? Ja. Okej. Okay. Hur visste du? Det lät lite göteborgska i bakgrunden. Ja du alltså, jag är från GBG. Tack Ek. Ja. I bakgrunden. Hans dialekt däremot är göteborgska, det hör man ju. Det slår igen det klingande ljudet. Men vadå bakgrunden? Kan man höra det från bakgrunden? Ja, kanske man kan. Jag har ingen aning. Eller vad det hon menade kanske, att det var dialekten hon menade på. Det blir lite fel ibland när hon säger saker. Men ja, vi fortsätter. Men Liven, lägg till mig. Nej, jag ska inte lägga till dig. Jag lägger inte till folk. Vad i hela? Är det någon som skriver någonting på andra sidan? Andra sidan där eller här i liven? Så börjar han köra med huvudet så här. Han tittade runt omkring sig. Vilken snubbe.
I din live, du behöver inte kolla över hela... Jaha, Jag menar om någon skriver din live. Jag skojar, jag skojar. Du började leta också. Ja, det var skit. Jag skojar, jag skojar. Nej, nej. Ingenting. De skriver typ... Alltså, ingenting. Vad är det för... varför... De säger, varför är du arg? Hon är inte arg. Hon är inte arg. Jag är inte arg. Ni är arg nu, förstår ni? Ni är arg nu, förstår ni? Bra, helt rätt. Jag har lärt min live, mitt folk här i liven, att de ska respektera, men de lyssnar inte. Det är mycket dåligt. De måste börja lyssna. Vänta lite här nu. Han har lärt sitt folk i liven att respektera. Men de lyssnar inte, då har du inte lärt dem det då. Om jag uppfattade rätt. Han är lite rolig den här killen måste. Han kan nog bli komiker tror jag. Mm. En kille skrev, hon är tvärsnygg. Det är helt rätt. Hallå? Ah. Nej, jag ska inte säga någonting. Vi har inget snällt att säga där. Så jag säger ingenting. Helt rätt. Vem är han som pratar i bakgrunden? Det är min pojkvän. Min man. Han där uppe på bilden. Du ser han där uppe. Det finns en kille där på bilden. Ni är söta. Du har ett konto gemensamt. Ja. Ni är söta. Tack. Tack så mycket min bror. Hur gammal har ni varit? Alltså vad du är gammal? Hur länge har ni varit tillsammans? Ett år snart. Ett år? Ja, snart. Alltså jag ska vara ärlig. Det har varit ett väldigt turbulent år kan jag säga. Det har hänt mycket. Jag kan säga att de har nog fått uppleva mer än vad ett vanligt par får uppleva på hela sin livstid. På ett år. Så mycket som de orkar. Men ja. Du vet jag skulle aldrig orka vara tillsammans med någon ett år. Men du är ju ung. Alltså du ska leva ditt liv. Du ska... Fattar du? Vi är ändå 35 och 37. Du gör som du själv vill helt enkelt. Men du lär dig. Man lär sig. Man lär sig på vägen, ja. Jag är också ung. Jag är lika gammal som henne nästan. Jag är också ung väl? Eller nej, kanske jag inte. Mina barn brukar säga gubbe till mig ibland att jag är gammal gubbe. Men det kanske jag är. Jag har ingen aning. Men jag känner mig inte så gammal. Men hopp. Därför är man. Om man lär sig alltså. Jag gillar äldre. Jag gillar äldre brudar. Jag tänker vi stoppar där. Och sen så ska vi titta lite på deras resultat. För de har väl gått uppåt antagligen. Det verkar så tyvärr. Ja, då ska vi titta på resultatet på Teakleap. Och ja, 142 USD har de skrapat ihop denna veckan. Vem är storgiftan? Vem är den stackaren som har gjort detta? Det var ju en som skrev i kommentarsfälten, den här tjejen, hon var 13 år. Jag vet inte om det är sant. Om hon är 13 år, det vet jag inte. Men hon skrev det i kommentarsfältet. Och jag tror inte att hon är det. Jag tror det är någon som trollar helt enkelt. Men så fort man tar reda på. Man får ta reda på om det är så. För är den 13-åring som suttit och skickat iväg sin månadspeng. Då är det tragiskt. Då är det riktigt tragiskt. Men som sagt, vi vet ju inte om det är så. Det har ju inte gått så ljust innan. Och det såg ju bra ut. Men nu 142. Det ser inte ljust ut. Inte alls. Nu ska vi titta på han med, tänkte jag. Om det har gått lika bra för han. Ja, för snabbare 7 har det gått så där. 16 USD. Fast det är ju bättre än 4. Så att de har såna ljusa stunder. När det kommer in personer som inte vet vilka de här är. Och sen giftar de. Och det är... Ja. Det är inte bra detta. Det är inte bra alls. Och det säger jag, alltså jag säger det, jag tycker synd om de människorna som de vet inte vad pengarna går till. Det är det som är så trist här. Det är väldigt trist. Men jag tänker som så här att det är allting för den här videon. Glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att tumma upp. Ni får gärna kommentera vad ni tycker om min mössa. Det är min fru som har gjort den.
efter lite korrigeringar. Jag har öron och jag har näsa här, se. Det är inte alla som har sån här fin mössa. Så ses vi igen i nästa video. Ha det gott så länge. Hej!